Här kommer 345 landskamper. Ganska många. Helt gäng tillsammans, eller hur? Ja, väldigt många. Det visste man inte. Men du har väl flest av dem? Ja, det är du också. Det var ju många utropstecken när ni valde att gå till Championship, alltså inte högsta ligan då i England. Hur har den här första tiden varit? Hur skulle ni beskriva? Det var ju Kosse som satte första prägeln där och tog verkligen steget och modigt och häftigt. Och jag var nästan lite halvavundsjuk när hon berättade om projektet och med samtal med Michelle också. Så att otroligt vågat men ändå väldigt häftigt, och Kosse har ju gjort sådana här beslut 100 gånger innan, så att det förvånade mig inte. Det har varit intensivt, men också man ser otroligt mycket förändringar. Kraven vi sätter, man ser att det händer saker, det byggs på, det är nya planer som är på gång, de gör om hela anläggningen, så det är skönt att kunna kommunicera och även se resultat. Och det är väl första gången, tänkte jag säga, i karriären när man verkligen ser resultaten av vad man pratar om. Hur modig kände du dig ändå när du tog det här steget? Nej, men otroligt modig, måste jag säga. Modigaste jag någonsin känt mig, skulle jag säga, för att jag var så rädd inför det här beslutet. Jag bara kände i början. Men jag kände på något sätt, ibland man har en magkänsla och det är den jag har vågat följa, och jag har bara accepterat att man kan känna sig rädd, man kan känna sig ifrågasätta allting, men att man i slutändan förstår att det bara är känslan som kommer utifrån. Men vad är det jag själv vill, vad är magkänslan som säger? Det är den jag har vågat följa. Så jag har känt att jag ska inte ta beslut efter vad andra vill att jag ska göra, utan jag vill ta beslut efter vad jag vill göra. Vilken kvalitet, vilken nivå är det? Så vi har en bra trupp, vi har en otroligt skicklig tränare som kom från PSG och som också sätter sin prägel på laget. Och vi har de ekonomiska resurserna till att verkställa alla idéer som ledningen och Michelle har. Så nej, men det känns som att vi är på god väg till att skapa det som har pratats om innan jag skrev på, eller när jag diskuterade. Jag blev förvånad hur pass bra kvalitet det ändå var i laget, och jag tror att tränaren också satte som sagt sin prägel ganska tidigt direkt, och hur vi ville spela. Så från mitt perspektiv som kommer då från USA, där det är väldigt fysiskt och mycket löpa, och komma till det här laget, så kändes det väldigt taktiskt och en spelidé som var väldigt tydlig. Så jag är faktiskt positiv, överraskad över den nivå som ändå vårt lag, och även de matcherna jag har varit med och spelat, vilken nivå det håller. Så, ja. Ja, men du mässade ju där innan du skrev på det. Jag bara, hade sett någon match och bara, vart fan ska jag spela? Ja, jag hade det sett, ser så bra ut. Ja, ni mötte Newcastle där, som var en av de konkurrenterna som skulle gå upp. Då. Jag tyckte det var väldigt bra kvalitet på matchen. Jag tänkte, varför har de värvat mig? Ja. För egen del så har jag bara känt att man får go with the flow. Jag kommer inte ändra som fotbollsspelare. Jag spelar på högsta nivå under så många år. Så det enda jag känner är att man kommer bli ännu starkare fysiskt. Nu spelar man 90 minuter varje helg. Och vi har ett väldigt högklassat lag eller stab bakom laget. Där vi har tagit in högsta klass på den fysiska delen och alla de bitarna. Så vi är ju fysiskt sett, du kan flika in om du vill. Nej, men det känns som att, som Kosse säger, vi har fått de bästa förutsättningarna vi kan få, och mycket bättre än vad kanske många toppklubbar också har. Så att på den biten så ligger vi verkligen i framkanten. Och sen är det mycket den åldern jag sitter i nu, att mycket handlar om min inre drivkraft, vad vill jag, hur mycket kör jag på. Alltså, sen vilken division, 1:an eller 2:an, så handlar det mycket om vad jag själv vill, och att jag har drivkraften kvar. Jag vill bli bättre varje träning, jag vill vara med och slåss om en landslagsplats. Det tror jag är det viktigaste, inte exakt vart jag spelar, utan att jag har drivet, jag vill, och jag känner fortfarande att fotbollen är det roligaste som finns, och det för mig är det viktigaste. Och sen om jag blir uttagen, det är upp till Peter, men jag ska fortsätta prestera, och sen så är det upp till honom att ta ut ett lag. Vi har i alla fall drivet kvar. Jag undrar om man någonsin blir av med det. Ja, det är det man är rädd för. Ja. EM ser ni framför er då i alla fall nästa sommar? Ja. Ja.